Hej och välkommen till den här videon. Detta är en vlogg för att jag har tänkt nu i december att lägga upp 2 videos i veckan. En video på onsdag och en video på söndag. Videon på onsdag kommer vara en sit-down video om det går som jag tänkt, där jag pratar och sitter ner. Och sen på söndagarna så blir det en vlogg. Jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om det här konceptet som jag verkligen ska försöka att följa denna december, eftersom att jag aldrig innan har gjort någonting speciellt på december. Nu fortsätter vi med vloggen. Jag har precis ätit frukost och just nu är klockan 8:45 och jag ska gå 47, så jag ska gå snart till tunnelbanan. Nu, som ni har sett, har jag kommit hem. Jag har käkat, som ni också har sett. Och så har jag tagit undan tvätt som mamma har tvättat och lagt på min säng. Så jag har lagt undan det. Nu så måste jag sätta mig och redigera. Jag ska få upp en video idag och den är inte klar. Så ja, nu ska jag sätta mig med datorn och redigera dagens video. Nu så ska jag och mamma dra till stan för att köpa lite julgrejer. Det var nämligen så att vi julpyntade i helgen och insåg att det inte fanns tillräckligt med grejer. Jag gjorde en video när jag julpyntade, har dock inte filmat klart den för att jag visste att jag skulle samla på mig mer. Så om den har kommit ut innan denna videon, så är det bara att klicka på it. Så kan ni kolla på den videon, annars så kommer den efter denna. Men nu ska vi gå till stan, leta efter lite julpynt och sen så ska jag komma hem, fortsätta redigera och plugga. Vi precis kommit hem och
Som ni kan se så är klockan väldigt, inte jättemycket, men vi var på stan en hel del. Stund, en lång stund eller vad man ska säga. Jag vet inte. Jag är jättetrött nu, som ni kan kanske märker. Ja, jag kan ju inte svenska. Nu ska vi äta mat som vi köpte på stan. Sen så måste jag verkligen duscha. Alltså mitt hår är så äckligt. Alltså det är sjukt. Så jag ska duscha efter det. Sen så ska jag computer och plugga. Jag kommer inte få upp den här videon jag skulle få upp idag. För det är onsdag idag. Jag fick inte upp den. Och det var inte mina planer från början att jag skulle lägga upp den på onsdag. Men sen kom jag på igår kväll att jag skulle göra det ändå. Så den kommer komma. Jag kommer att lägga upp den senare. Nästa vecka tror jag. Så får jag se hur det allt mitt schema och sånt blir. Men ja, bara så att ni vet, den kommer inte upp. För att jag hann helt enkelt inte med. Mina planer ändrades så här snabbt. Så ja, nu ska jag i alla fall. Jag tänkte nu, eftersom att det är en vlogg i december och det ska vara jultema, så tänkte jag att jag nu ska öppna min chokladjulkalender tillsammans med er. Så idag är det 2 december, så då ska jag öppna andra luckan. Och här är det, va? Nej, det var 23. Där! Okej, igår var det en vante, idag är det en strumpa. Oj. Okej, en mörk chokladstrumpa. Jag tänkte att jag nu också skulle öppna min andra kalender. Min, gud vilken voice crack. Min Benefit Calendar Shake Your Beauty. Okej, jag har inte öppnat den än, så detta blir en first impression. Den är liksom lite oval. Okej, så här är alla luckor. Det är endast 12 luckor i den. Och jag har tänkt att jag ska öppna varannan dag. Och jag börjar öppna den andra eftersom att jag vill öppna en på julafton. Och då blir det att jag måste öppna först den andra. För att ha jämnt ut. Jag vet inte ens om det här blir rätt. Jag tänker så, men här är den i alla fall. Och tvåan hittar jag direkt. Här. Okej, det här kommer gå jättebra. Eller jag skulle inte öppna. Jag skulle ju öppna ettan. Och jag tror att ögat där är ettan. Så jag vet inte ens vad det är. Så här är den då. Det är en hula. Gissa på att det är hula bronzer. Det finns ju ingen annan hula. Jajamensan. Jag har redan en hula bronzer. En liten. Här har vi min hula bronzer. De är ju typ samma storlek. Så det är ju kul. Alltså jag älskar denna bronzer, så alltid roligt att få en till. Alltså jag älskar den. Nu så är jag jättetrött, som jag sa innan. Jag behöver egentligen plugga, som jag sagt, hela dagen. Men jag har ingen energi och jag vet att jag bara kommer lulla. Alltså jag kommer inte alls läsa ordentligt. Jag kommer behöva läsa om typ 1000 gånger för att jag inte kan fokusera. Så jag kommer att inte plugga. Jag kommer lägga mig i säng nu och kolla på YouTube eller någonting. Och sen så kommer jag tillbaka när jag har gjort något nytt.
Nu har jag precis suttit mig och skrivit på en uppgift jag har. Så jag tog en liten paus och kollade på några YouTube-videos. Så jag fick lite ny energi och sen satte jag mig och jobbade på den här uppgiften. Så jag har gjort skola idag, vilket är jättebra för jag behövde det. Så nu har jag gjort lite skolarbete. Nu är klockan snart 9 och jag tänkte lägga mig. Så jag tänkte att jag skulle avsluta denna första vloggen i december här. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna första vloggen som jag har i december. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte heller att prenumerera på min kanal på den röda prenumerera-knappen där nere. Du vet var den finns. Och glöm inte heller att klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och du vill absolut inte missa det. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!